Hallå, alla glada människor. Denna måndag morgon, eller förmiddag, klockan är 10:30 strax. Måndagen den 21 augusti 2023 menar jag. Jag har varit ute med Freja en liten stund och kissat henne. Hon har ju besvär med sin tass och så får det inte gå så långt. Men det gör vi inte heller. Vi går så hon får göra ifrån sig bara, så blir det bra med det. Jag ska till börja med att tacka Bosse, heter en kille som ringde mig, som har varit i som barn har han varit i Bohuslän med sin farfar och mormor och morfar, eller farmor eller farfar, kommer ihåg vilket det var. Han hade varit där nere i Lahälla som jag och Isa var i helgen och tittade på de här boxerbåten som låg där, och den affären Lanthandeln som då låg där, som inte existerar, alltså byggnaden finns på men affären är nedstängd. Och det där han varit där nere som barn också med sin pappa och så vidare. Och han berättade för mig det att det var en norrman eller en familj, norsk familj var det, som hade köpt upp hela jävla hamnen där nere i Lahälla. Och köpt upp mark och grejer runt omkring där nere. Och vad han nu ska med allt detta, det framgick inte, men... Och han sa det att det var många som var jävligt irriterade på honom. Av någon anledning som jag inte heller vet egentligen. Och det var ganska ointressant egentligen, men... världens trevligaste kille, Bosse, du är. Det var väldigt trevligt att prata med dig, Bosse. Fantastiskt kul, och jag bugade och tackade dig ödmjukast för att du ringde mig. Jag har sparat ditt samtal nu, Bosse, jag har sparat ditt telefonnummer, verkar helt dum i huvudet idag. Jag har sparat ditt telefonnummer, Bosse, så att jag kan väl slå den här signalen en dag. Men det var väldigt trevligt att prata med dig och berätta minne, Bosse. Jag har varit på samma ställe i brottet där som barn och sprungit och så vidare. Ja, det var riktigt, riktigt kul att höra detta, Bosse. Och din dotter som hade bott i gårdsen dessutom så nära mig det. Ja, där ser man. Äpplet faller inte långt ifrån träd, säger de ju. Det är inte jag som är äpplet och träd heller, men jag tänker på Bosse då och hans dotter som borde köra nära henne. Så att tack så hemskt mycket, bästa Bosse. Vi får prata mer en annan dag och lite längre och utforska det här med Bohuslän och våran barndom och så vidare. Och sen vill jag passa på att tacka min eminenta Isa. Tusen tack kära Isa för att du körde, eller jag körde med din bil, att vi kunde åka dit upp. Det är ju tack vare dig, annars hade jag inte kunnat göra det här. Så jag tackar allra ödmjukast för detta, och det var en fantastisk helg. Jag tycker det var så trevligt från början till slut. Det var väldigt roligt att komma dit upp och se min pappas hus, som inte är kvar, men det var ju nybyggt på samma grund. Så att det var en nostalgisk upplevelse, måste jag säga, att vara där uppe och filma. Jag filmade inte så mycket, men det jag filmade tyckte det räckte, och det kommer jag ihåg och glömmer aldrig detta nu. Sen vet man inte när det blir nästa gång man åker upp dit till Brastar och så vidare. Vi får väl se. Men jag hoppas det blir fler gånger innan man lägger näsan i vädret. Men det får vi se då. Så att tusen tack kära Isa för att du ställde upp och fick åka med din bil upp. Jag körde med det på din bil. Och för god middag, vi käkade sen när vi kom hem då. Vi skulle ju åkt in av laxbutiken, men vi kom ut på motorvägen lite längre ner vid Stillingsund. Laxbutiken låg, den låg lite ovanför oss när vi körde på motorvägen hem, så att vi missade den. Men vi köpte god kinamat istället och käkade, och det var lika gott det. Det var jättegott. Sen vill jag då säga att det är många angående det här med jag sa i en video med kriget med Putin och han Zelensky. Jag kallar han för mördaren som var här i Sverige, och jag kallar han fortfarande för det. Jag kallar Putin för mördare också. För alla ledare i mina ögon, oavsett vad ni tycker, jag respekterar era åsikter när jag skriver till mig i kommentarsfältet, och jag tackar för era kommentarer, men jag delar dem inte rätt av alltid, och det skriver jag också, men jag respekterar dem. Men jag tycker att alla människor som Biden och alla människor som startar krig och håller på med andra människor, dödar och lämnar folk, det är grisar, svin i mina ögon alltså, som gör så. Därför kallar jag honom Zelensky, lika Putin, för mördare, och Biden och allihopa. Det är mördare som skickar ut så folk
sitt egna folk och blir lämnade eller mördade. Äldre, gamla, eller äldre, barn, hundar och katter, allt liv blir dödade på grund av det här jävla vansinnet. Sen om det tillhör Ryssland eller inte tillhör Ryssland, jag tycker Ryssland håller för fan tillräckligt territorium utan att ska behöva ta Ukraina, även om det nu kanske är så att jag tillhört Ryssland, jag vet inte det. Och jag skiter i mycket vem som har tillhört vad. Låt var och en leva i fred istället, så enkelt är det tycker jag. Sätt er ner och prata med varandra och gör upp istället för att hålla på med det här. För det gagnar ingen människa. Jo, det gör det. De som ska bygga upp det här igen, de tjänar pengar som fan på det här. Men tänk på alla människoliv som har gått till spillo till ingen nytta. Ingen som helst nytta. Och som är lemlästade, fördärvade för livet. Jag tycker det är så fasansfullt så jag finner inga ord för det. Sen får ni som har kommenterat mina videor innan om detta, det får ni tycka vad ni vill om mig och så vidare. Jag respekterar vad ni säger, men jag delar inte er uppfattning. För krig är aldrig av godo. Aldrig, har aldrig varit, kommer aldrig bli det heller. Sen vem som gör fel och rätt, vem som startar och vem som gjorde det. Det är helt ointressant tycker jag. För krig är aldrig i all mening är helt kastligt, det är det, märkligen. Men å andra sidan så kan man ju säga så här att när det är två människor kommer överens så ska en hel värld komma överens. Och det är ju en gammal klyscha som jag tycker stämmer ganska bra egentligen. Men om vi kunde lära oss att prata med varandra istället och inte hålla på och slå varandra på käften så fort det är någonting, hade det varit det bästa. Jag tänker på han Dalvin, han är ju en helt fantastisk människa, den är David alltså. Han har sån utstrålning. Han är så lugn i sina videor. Han har väl lärt av mig antagligen. Nej, jag menar att han är så lugn och han är så saklig och informativ. Han tar reda på saker och ting. Han har fakta på fötterna. Det är en fantastisk kille tycker jag. Och han har fått så många följare också nu. Han har faktiskt gått förbi mig i antal följare, så nu får ni skynda er och prenumerera på min kanal så jag inte blir för långt efter honom nu. För vi är ju två konkurrenter. Nej, det är vi inte, jag bara skojar. Men ni får gärna prenumerera på min kanal och sprida gärna vidare till bekanta och vänner om ni vill och tycker att det är intressant. Men jag beundrar verkligen Dalvin. Jag ser upp till honom och hans lugn och hans saklighet. En fantastiskt fin kille alltså. Fler som honom, då hade världen sitt annorlunda. Absolut. Så att all heder till dig David, det vet du vad jag tycker om dig. Jag älskar dig fullständigt. Jag älskar både dig och din familj. Alltså oavkortat. Det är bara så. Men det är så tråkigt att det ska vara massa schismer och bråk på kanaler på YouTube också inom YouTube-familjen. Jag tycker inte om det här och att anmäla det här med upphovsrätt och skit. Att det var ju en sån fråga, men Hasses kingling, då är inte det upphovsrättsskyddat? Jo, sa ju David, det är det. Men jag kan tala om för er, ni får säga kingling hur mycket ni vill. Ni får hoppa efter mig oavsett vad jag säger. Jag skulle aldrig, även om ni skulle kopiera min film och lägga ut den eller något, jag skulle aldrig bli mig om överhuvudtaget att anmäla det. Aldrig. Jag skulle aldrig göra det. Och ställa till bråk och elände för någon. Men när, om någon kopierar min film, jag skiter väl i det, jag bryr mig inte om det. Även om den är upp och rätt skyddad så bryr jag mig inte, för det är... Nej, jag gör inte det, jag skiter i det. Det är fritt fram om man vill göra det. Jag känner mig bara smickrad i så fall om man vill göra det. Sen beror det på vilket syfte man anmäler den naturligtvis, va? Man får ju inte gå in och manipulera och ändra och grejer någonting i filmen, för då är det ju ändra grejer. Men om de kopierar min video rätt av och inte gör intrång i den eller manipulerar den, då har jag inga problem att... Om någon skulle vilja göra det, vilket jag tvivlar på. Men det finns ju alltid någon som vill göra någonting kanske, jag vet inte. Men då vet ni det i alla fall, men det här med det här som Dalvin berättade, det här med... Med upphovsrätten och det här att man kan bli avstängd och inte få gå tillbaka kanalen, kan inte komma in igen sen. Det är ju snacka om censur och diktatur. Jag tycker det är förfärligt tycker jag. Usch. Så ska vi inte ha det hela landet. Vi ska ha öppenhet. Och som han säger ju i Mingmössan att vi har yttrandefrihet, vi har åsiktsfrihet. Och allt, men det har vi tydligen inte. Inte på plattformarna i alla fall. Kanske när vi pratar i rummet här, vi sitter jämte varandra och pratar här. Då ja, men inte offentligt så här.
Och då har vi ju inte yttrandefrihet och det ena med det femte, i mina ögon sett i alla fall. Och det är ju ett sätt att kväsa folk som öppnar käften, som mig till exempel. Jag öppnar käften i tid och otid. Och jag är inte den som väljer mina ord på bästa sätt. Det är jag den första att erkänna. Jag har väldigt svårt att tygla mig och mitt humör när jag går igång, va? Men att man ska då bli tystad och hotad på det sättet, jag tycker det låter precis som en jävla Nordkorea, tycker jag på något sätt. Så ska vi inte ha det här landet. Vi har tillräckligt med skit ändå. Ja, det var dagens bibelord, mina kära tubenvänner och alla andra incidenter, som han brukar säga, Per Ström. Och nu fan räcker det. Och vad ska jag säga, jag önskar er alla en fin måndag. Och sen för er som har börjat efter semestern, önskar jag en fin arbetsdag första dagen efter semestern. Njut av livet, ta vara på varandra, var rädda om varandra, så hörs vi och ses vi. Och då säger sheriffen, som man brukar säga, tjingling ifrån Angel.